Jag tycker en designer ska vara en entreprenör. Vi löser problem på ett holistiskt sätt. En bra designprocess bjuder in alla kompetenser för att förstå problemets hela vidd. Det är då det blir bra problemlösning. Jag gillar företag som är öppet transparenta. Därför gillar jag inte Apple, för de redigerar sin miljöinformation och lyfter bara fram det som är marknadsmässigt tillgängligt. Medan Patagonia till exempel ser inte hållbarhet som det de måste trycka på, utan det är en del av deras varumärke och visar bilder från fabriken som inte är attraktiva. Det ser inte så polerat och snyggt ut som en snygg illustrerad bild, utan man ser liksom, ja, det här är en fabrik, men de är öppen och ärliga i sättet de visar upp det. Och det tycker jag, det är sättet att gå framåt och kunna berätta en trovärdig historia även om den inte är perfekt. Det handlar om kommunikation där. Det är en sån klyscha, för alla säger att det handlar om kommunikation nu. Men faktiskt, om alla forskare skulle förklara sitt problem på en whiteboard på 10 minuter och använda samma kamera som du gör och lägga upp det på YouTube, så skulle jag i alla fall förstå vilka problem de försöker lösa. Var det ska leda någonstans. Många saker kommer säkert vara blindtarmar, men det är den akademiska världen publicerar tjocka rapporter som inte är tillgängliga för oss designers som är ute och gör de konkreta lösningarna. Så där finns det ett ansvar från deras håll. Sen från designers håll så finns det faktiskt det är väldigt få designers som är väldigt duktiga på material idag. Tidigare Bauhaus-traditionen hade ju verkligen materialen som en del av utbildningen. Idag missas den delen eller går igenom för snabbt, så man lär sig inte material ordentligt. Man kanske ser det periodiska systemet och det är inte speciellt översättbar, va? Så där måste vi bli duktiga på att lyfta telefonen och ringa, för man kan aldrig skylla på att kunskapen inte finns, för den finns ju idag. Men den är inte tillräckligt tillgänglig? Nej, jag skulle också säga att vi som designers är lite pretentiösa och vågar inte lyfta luren, utan vi borde ju veta exakt allt om plast. Fast jag menar, om man ser på det att det finns flera tusen sorters plast, så är det helt orimligt också. Och därför ska vi inte ta ur lådan lösningen, utan faktiskt våga ställa frågan lite bredare och lägga en timme på att ringa runt till experter och fråga vad är de nya rönen. Då kommer vi få mer fantastiska produkter.